Jag har inte noterat någon ytterligare som har begärt ordet. Jo, då gör Faisal Hassan där. Varsågod Faisal. Tack för ordförande, ledamöter och åhörare. Jag ska nog inte förlänga debatten, men jag var bara tvungen att kliva upp. Det kändes lite obehagligt när jag sitter där och lyssnar bara. Debatten som vi har i kommunfullmäktige, den tycker jag börjar... Ja, det är väldigt konstiga inlägg ibland. Väldigt, väldigt konstiga. Jag tycker Thomas Jönsson, om jag nu uttalar namnet rätt, väldigt konstiga inlägg. Jag vet inte om du vill bli klassad som kommunfullmäktiges clown. Jag vet inte. Tack för ordförande. Tack för det, Faisal. Yrkar du något? Jag yrkar som Helena Hirvi Ringmar yrkade, så du har yrkandet redan där. Tack. Jag står kvar också, Faisal, för på ditt inlägg har 4 personer begärt replik. Och vi börjar med Rebas Sanar. Varsågod, Rebas. Tack. Jag ville bara be Faisal att be om ursäkt att gå upp i talarstolen och påpeka att folk gör märkliga anföranden och själv gör kanske det märkligaste. Att kalla någon för clown, det tycker jag är väldigt lågt. Och jag tycker att han kan be om ursäkt för faktiskt. Faisal Hassan, repliksvar. Avstår. Jari Postenen har också begärt replik på Faisal Hassans inlägg. Varsågod Jari, då ska vi se. Gula. Du får ursäkta Faisal, men det här var faktiskt väldigt lågt av dig. Gå upp i talarstolen och kalla att inläggen, debatten är konstiga här. Och kalla en av mina kollegor för clown. Alltså, jag skäms ju nästan Faisal när du på det sättet går upp här och säger att vi alla andra har konstiga inlägg och konstigt klimat här. Och du bidrar med det värsta inlägget. Ett påhopp och kallar en fullmäktigeledamot för clown. Och försöker bli lustig över det. Sorry Faisal, jag är hemskt ledsen. Det där gjorde du bort dig. Tack. Repliksvar Faisal Hassan. Vilket nummer? Ja. Varsågod. Tack för ordförande. Jag har inte kallat någon för clown. Jag sa bara, vill man bli det? Alltså vill man... Jag vet inte om du vill bli klassad som kommunfullmäktiges clown. Jag vet inte. Alltså vill man se ut som det egentligen? Och nu blev det så att nu såg han ut som en clown också. Först sa du att han lät som en clown. Hur ska du ha det nu? För det är det här du är ute efter. Du kallar alltså en fullmäktigeledamot här för clown. Repliksvar Faisal Hassan. Jari, måste du försöka ta det lugnt. Jag har inte kallat någon för clown. Jag vet inte om du vill bli klassad som kommunfullmäktiges clown. Jag vet inte. Det har jag definitivt inte gjort. Och det här kommunfullmäktiges sammanträdet är också inspelat. Så jag tycker du borde gå hem och lyssna på det imorgon. Men jag står för vad jag sa. Och det jag sagt, det kan du lyssna på. Men om du vill på något sätt ha billiga politiska poäng genom att Faisal Hassan har kallat någon för clown, ja då får du göra det. Tack. Då går nästa replik till Jimmy Jansson. Varsågod. Tack för ordförande. Jag tror att det är viktigt att vi har en respektfull ton gentemot varandra här i fullmäktige. Det blir bättre då. Tack för ordförande. Ja, tydligen så har vi andra drömt här att Miljöpartiets Faisal Hassan har inte nämnt ordet clown överhuvudtaget, så att vi får väl titta på, som sagt, på inspelningen och se om mitt namn och ordet clown nämndes i samma mening. Så jag vet inte varför mitt exempel var sämre än någon annan och att det förtjänar att jag skulle bli kallad clown för detta, men tydligen har jag inte blivit kallad clown. Det är lite osäkert där. Lågt, säger jag. Tack för det Thomas, då går repliksvaret till Faisal Hassan. Han stryker sig där med det. Jag vet inte om du vill bli klassad som kommunfullmäktiges clown. Jag vet inte.